Skott där utav backen där. Alexander Pettersson. Aj, aj, aj. Ja, det var en riktig propp som han åkte på där. Domaren nästan blås av, men Frölunda går till anfall. Edström. Oj, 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 oj. Får inte iväg skottet direkt där, utan istället plockas upp utav Stenberg Otto. Till Sundin. Ja, får han till det där. Kommer runt. Bra gjort. Sundin hela vägen. Lyfter ut. Ja, bra. Ja, så nära att man hittar. Se om man kan få till någonting. Ja, bra gjort där utav Otto Stenberg. Bak till back. Angesved. Tappar klubban där. Oj, styrning. Marvin Jadsjö. Långsam dragning och sen kan Edström få med sig en Stenberg Otto till Forsander. Lite här. Nu ska vi se. Sundin. Stenberg. Full fart. Ja, bra spelat där. Kommer två mot en. Det är Stenberg. Får med sig Edström. Ja, bra räddning utav. Kommer den. Lurigt. Vi har 45 sekunder kvar på dömdutvisningen där. Stenberg. Klubban. Inte med sig den där utan... Ja, härligt. Härligt, härligt slutspel. Fullt lopp på banan nu för... Sundin missar skott. Edström. Ja, oj, oj, oj. Istället skott där på... Benson, får han med sig någon? Jajamän. Stenberg. Angesved. Otto. Oj. Tove Nilsson.
Angesved. Och där ligger den lös. Och där sitter pucken i mål. Ja, den studsar fram lite. Som sagt, 3 minuter kvar andra perioden. Frande. Frande. Till Bonander. Ja. Kraft av lite fler utvisningar den här perioden så har Frölunda varit till bättre lag så här långt. Men Frölunda har skakat av sig de här och är på väg tillbaka. Oof, kom man till jätteläge där. Eller? Nej. Stenberg, Otto. Ja, fint spelat där. Och sen. Bra plockat utav Yvonne, Isak. 2 minuter kvar av period 3. Stenberg. Idag inne i Bån och Stenberg som kanske har varit de bästa. Ja, smart spelat där. Där står tätt där. Försande lyckas få tag på det. Stenberg. Bån får inte tag ut den. Ja, får ändå inte tag på den. Edström. Stenberg. Otto. Får han till någon? 10 sekunder kvar. Det har ju varit sena mål. Klockan var med. Oj, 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 oj. Tog illa där på rögle-spelaren. Kommer i fri.